Hej på er vänner, Fredrik här, Husbilsvloggen. Ja, med den här videon så vill jag enbart gå ut med lite information angående medlemskap på vår YouTube-kanal Husbilsvloggen. Och berätta lite då varför jag har valt att skapa den här medlemskapsnivåerna som jag kommer att gå in på och vad man har för förmåner. Och jag har valt att kalla dem för superprenumerant och ultraprenumerant, de här två olika nivåerna då. Och nivå 1 innebär att då väljer man att vara superprenumerant. Och framförallt när ni är superprenumerant, det visar att ni stöttar vår kanal, ni är med i vår gemenskap och är med i spontana livestreamar som jag har enbart för medlemmar. Och vid kommentarer till exempel så kommer det visas ett litet medlemsmärke när ni lämnar en kommentar under en video eller på en livestream. Så ser jag att ni är medlem och direkt då, och andra ser att de är medlemmar i Husbilsvloggen. Samt så kommer jag, om ni vill ha, så har jag skapat en checklista som jag kallar för checklista innan färd. Den ser ut så här. Och den här checklistan, det är en praktisk checklista då, som man kan gå igenom när man lämnar till exempel en ställplats eller en campingplats när man stått still en stund. Så att allting, det är punkter då så man kan, har jag dragit ner tv-antennen, har jag tagit in det mobila trappsteget innan utanför bodesdörren och så vidare och så vidare. Jag har gjort den här checklistan inför det. Det är superprenumerant och framförallt att ni är med oss, Husbilsvloggen, och känner gemenskap. Stötta vårt framtida inspirationsvideor och så vidare. Och så är ni med på spontana livestreamar enbart för medlemmar. Det är nivå 1, superprenumerant. Och nästa nivå är ju den som jag faktiskt har skapat på grund av begränsad tid. Vi kallar den för ultraprenumerant, det är nivå 2 då. Och den har jag skapat enbart för att jag vill hjälpa er, men min tid är begränsad. Ni har rätt och har förmånen att få support från mig vid egen installation eller till exempel råd och rön inför en installation. Hur ska jag tänka? Vad ska jag ha för kabelaria? Ska jag seriekoppla, parallellkoppla solpaneler? Vad gäller när jag ska uppgradera till litiumbatteri? Ja, det finns massor med frågor som jag har fått. Och jag hjälper er jättegärna, men min tid som sagt är begränsad. Så nu har jag valt att ta den här saken att hänvisa alla mejl, samtal till just att bli medlem på vår YouTube-kanal och att bli ultraprenumerant. De medlemmarna prioriterar jag direkt och hjälper. Samt som ultraprenumerant så har ni 10% på vår butik då, webbutik, på allting. Och under den här videon, i videons beskrivning, så finns det en länk. Klicka på den så kommer ni direkt till den sidan som beskriver mer ingående vad, och jag kommer också tjata lite där på en video angående de här nivåerna som jag just då beskrivit lite lätt då. Men där kan ni då gå vidare med medlemskapet och få mera information då. Jag hoppas det här förtydligar att jag verkligen vill hjälpa er med saker och ting. Men jag vet nu att jag behöver faktiskt prioritera min tid. Jag hoppas ni förstår det. Och som sagt, vill ni stötta och vara med och skapa gemenskap på Husbilsvloggen, superprenumerant. Vi tycker det är jättekul att kunna skapa någonting tillsammans. Och samt att ni får vara med då på spontana livestreamar som medlem då. För att lära känna varandra lite bättre. Så att klicka på länken så får ni veta lite mer. Ha det nu gott. Hej då!